Nu så ska jag berätta för er att jag satt på ett café, ett lite trångt café, tillsammans med min bror som är intresserad av musik. Och så tog han fram sin mobil och så sa: han, Du måste lyssna på det här. Och så här lät det, och jag blev helt såld. Ja, Jag är ganska stolt över att känna till Dirty loops för jag har att det inte så många som gör det. Men eh, Andreas Karlsson var långt före mig och kasta sig på luren. Stämmer. Och bara så ah, hoppas jag är först. Ja, det var spännande. Jag, genom en vän som rekommenderade att vi. Eller han ville visa det här klippet. Och jag blev ju helt paff. Jag gjorde Idol precis då sista året. När var det här då? Ja, 2010 mm. tror jag det var. Mm. Kastade mig på en telefon och fick veta att de var svenska till att börja med. Ah. Och åkte till en liten replokal, ett hål i väggen i gamla stan där de stod och spelade. Och jag blev helt golvad. Ah. För det här är drömmen, att hitta något som låter så perfekt tight som det här är. Framförallt i dagens läge när det är som mycket annan typ av musik så tror jag att vi kommer komma tillbaka till att mm. folk verkligen kan spela. Mm. För det, är det Ja, mm. musik är en speciell vibration och jag kände mm. någonting enormt när jag, när jag fick träffa killarna de och dem. där i källaren så satt ni alltså Henrik, yep. Jona och Aron och ni spelar så att man, man blir helt hög. Oj, här... och när man lyssnar på det här då, satt ni, då gick ni igång. Här i <laughs> för musiken är verkligen det som ni brinner för, och inte så mycket det här blir kända vad jag har förstått. Och stå på scenen och det är jo, det. det, är det han... Nej, jag Men Absolut. det är väldigt mycket så att det är musiken som är Absolut. fokus bara. Absolut. Mm. Hur många är det här 10 000 timmar brukar man tala om om man ska bli riktigt bra. Jag har inte räknat så att jag har mycket mer. Jag har ingen aning om hur många timmar jag har suttit. Alls. Man kan ju säga att ni har en gedigen musikutbildning. Ni kommer från allihopa från musikhögskolan mm. i Stockholm. Och, så att det är inte bara eh, amatörgarageband det här utan det är, det är något helt annat från början. Du är klassisk skolad. Ja, pianist. Mm. Klassisk pianist mm. från början och sjungit i kör också. Mm. Mycket klassisk musik. Mm. Och ni andra två har gått en annan linje utbildning. Fast vi gick samma utbildning ja. på musikskolan eller inte riktigt samma, mm. men eh, det var, vi gick Södra till latin tillsammans mm. och då gick du klassiskt och vi gick afro. Men... men man kan väl säga här, miljoner har verkligen hört det här Youtube-klippet, eller inte bara här, det är flera stycken som ligger ute. Och så kommer ni tillbaka nu från en turné eh, och berätta, vilka, vad är det för eh, personer som har varit intresserade? Det kanske ni kan göra själva förresten. Det är inga dåliga ja. personer som har hört av sig storheter. Vi började väl från början så vi hade någon så här vecka 2010 när Andreas hade av sig sen så var det någon som manager som var rekommenderad av Desmond Child som är en producent i USA och att Muse första manager hade av sig och alla ville signa oss. Och vi hade ingen så här social media grej heller så vi hade bara MySpace att de skrev till vår inbox där för att om Andreas som fixade ett nummer och ja. ringde. Blev ni förvånade när Andreas ringde? –Ja, mycket. Vi satt där som nördar där nere i er lokal. Och så bara Andreas. Ja. –Och då öppnade sig världen. Kan man säga, va? Absolut. Ja. Mm. Han öppnade verkligen vår värld. Så, mm. Absolut. så har ni tackat nej till att vara förband för Toto. Hur kan man göra det? <laughs> Den är lite kaxig. Ja, du vet, vet det är en liten kackstift. AO i dagens läge är ju varumärkesbildning. Ja. Man kan synas hela tiden med hjälp av YouTube och Google och andra plattformar. Men hur vill man presentera sig själv? Mm. Så att istället för att gå den vanliga sociala medievägen och, och, och filma när vi äter lunch och, och sitta och småprata och sånt där. så, så här, låt bara det som är på YouTube vara av. Absolut yppersta mm. klass. Och det var det som startade den här explosionen. Och, och Alla människor som jag hade ringt och tjatat på, som David Foster, som nu är skidbolagsansvarig, mm. han, han ringde till slut och sa att uh -huh. han som se dem vem han är så är det en tungviktare. David Foster är en legendarisk amerikansk producent- och skidbolagsdirektör som producerade Whitney, Chicago, Michael Bublé, mm. den absoluta eliten. av musik. Mm som herrarna nu har varit på turné med i, ja. genom Asien. Hur var det? då? Fantastiskt! Ja. Det var, det var, det var, Vad det var har det var ni varit? Vi var runt hela Asien? Eller? Vi var I fem länder. Singapore, Indonesien, Thailand, Japan och Och Du har sjungit duett med Chaka Khan. Gosh. Ja, det blev en lite spontan grej. Men, eh, det var ju verkligen en upplevelse. Det, var, mm. det är kul att det kan bli så spontant även på så pass hög nivå ändå, som det är när man är ute med dem. Mm. Att... Det måste ha varit en enorm publik. Absolut. Ja, det var ju stora... Det var ja. konstigt. Det var... Vi är inte spelat för sitt plats någon gång, så det var ändå. Var... Så det var 10 000 personer som satt. Det är bara haft folk som har stått och ja, har dansat. Och... För det är det man känner, att man vill verkligen dansa. Mm. Det svänger så enormt. Ja. Men nu är det här: covers. Ska vi, säga. vi ska höra en cover till. för att Det som kommer på er första plattan är... har ni skrivit själva. Mm. Yes. Vi ska bara höra lite till bara för att sätta er på kartan ytterligare. Andreas, vad ska man säga om det här? Vi börjar dansa i här i kontrollrummet. Ja, men det tycker jag man ska göra. Ja. Nej, det, jag är ju Dirty Loops största fan. Mm. Jag skulle inte kunna göra någonting om jag inte själv kände för den här musiken och, och killarna. Så att det är kul att en sån stor massa av människor verkligen har tagit del av det här nu på mm. Youtube och runt om. Framförallt i USA. Jag skrev ju inte orden så jag sa: Ni har en världsstil inom ett år, no mm. problems. Vilket jag såklart inte hade någon täckning för. Så jag fick ju slänga mig på luren sen och se till att det blev så. Och det var det väl fast. Exakt. Mm. Men vi hade flera skibelag som var intresserade. så Vi gjorde ett showcase, eller LA. Men du det ringde en annan tungviktare till dig här om dagen och undrade varför du hade valt fel. Ja, Quincy Jones. <laughs> jag var i Japan och det ringde på en linje från Los Angeles: Hey man, it's Q. Jag har inte så många vänner i min telefonbok som börjar på Q. Så att, ja, men det var ju redan kört. Ja, han tyckte att det var, det, var honom. ni skulle ha signat. Ja. Mm. Men vad händer nu då, du som bygger varumärken och sådär? Hur långsamt ska de skydda? Jag ville till exempel att ni skulle ha spelat här i studion, men det var för tidigt. Det var för tidigt. Vi har ett nära samarbete med Google. Vi har gjort hangouts från Japan och sådär. Så vi kommer att finnas väldigt mycket i den sociala medievärlden. Men det är viktigt att man kommer ut med egen musik nu. Så att det kommer vi jobba på, och sen så tror jag att det blir lite spelningar för att hålla igång Så liksom. mm. Det är en så ni lovat att komma hit och, och lira. Ja men det är klart ja, nästa, ja, absolut. Nästa när skivan kommer för den kommer ja. under nästa år va? Ja. Ja. Men är ni så där så ni kan hålla emot så att ni känner att ni kommer inte att ge ut någonting som ni inte ni verkligen ja, står. För, vi vill... för det är ganska svårt när det går så där fort. Ja, jag vet inte vi har väl tagit jävligt god tid på oss med den här skivan. Så att, ja. jag tror absolut att det kommer att bli Ja, jag tror det kommer bli skitbra mm. och okay, att vi kommer att få, liksom, få den tid vi och behöver. Och det här att skriva själv. Ja, det har varit en upplevelse. Ja, för det, för det är inte så ni började utan det Nej, var först, just att göra det om kan. Det, det var Andreas tips ja. alltså, mm. är det. är bra Andreas. De har fått en crash course i, i allting, stå framför tusentals människor, göra hänga och skriva låtar, bo i USA, agera med massor med människor som har varit deras ...idoler mm. tidigare. Mm. Och Vad det är blir... hangouts för dem som inte... Det är när man ses på Google, som Obama och såna här människor gör. Att man kan gå in på Google Plus. Och så kan man vara i, i realtid och prata med folk över hela jorden. Mm. Så att de gjorde det här från eh, Indonesien och, och Tokyo. Eller mm. Japan var mm. allt det här kan man se på nätet? Mm. Mm. Absolut. absolut. Ja. Ja, jättekul. Du måste ha... Så här. Du ja, jag, jag tycker ju... att det här... Jag... Trots att jag håller på med mycket kommersiella saker... Ja. ...så är jag ju en musiker från mm. början. Långt ifrån de, de här killarna, men mitt hjärta brinner för musik ja, och kultur. Vad det är roligt. Ni är så välkomna tillbaka. och eh, Skivan släpps? Någon gång när det känns bra, men under 2013. Jag tror till hösten. Jag tror att det kommer mm. något, något smag, försmak i under våren. Och då får ni komma hit med försmaket. Vad kul. Mm, tack. Lycka tack. till verkligen. Tack. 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 Det är hemskt roligt tycker jag, att följa er. Tack.